Det har jo så mange rare ord I Sverige. Tycker du? Ja. Hvis det skal si is, sånn ja. Iskrem, hva det på svensk? Iskrem. Glass. Glass? Ja, det vet du. Så I Sverige så spiser dere glass? Ja. Ja. Det livsfarlig å gjøre I Norge. Eller hur, jag vet. Ja. När jag träffade mina svärföräldrar då, när jag skulle gifta mig, så frågade de, vad har ni gjort I helgen då? Och då så sa jag, nej men jag, då hade jag precis skaffat en lejlighet och så var min ex där då och skulle hjälpa till. Ja, ja fortell, Och då svarade jag ju då så här, nej, nej men... Vad hörde jag? Men vi har varit I lägenheten lite grann I helgen och pula lite, sa jag då. Och det blir ganska... Det betyder samma på norsk, så det ska du inte säga på TV. Men Karola, du har 30-årsjubileum I år. For det gått altså 30 år siden du debuterte I Grand Prix I München med den der, hva var det sangen het? Fremling. Fremling. Det betyr fremmed på norsk. Det jo helt fantastisk. Det ikke ofte det går så bra med jenter på 16 som debuterer med en fremling I Tyskland. Nei.